Lundbacke är på väg upp till Björkberget. Det är cirka 15 år sedan alla fyra anläggningarna här uppe blev en. Buffelsannas, Naturrum, Stugbyn och hotellet. Och Uno var en av dem som lyckades få ihop det hela. Idag är de fyra anläggningarna åter självständiga enheter. Uno är en innovatör, entreprenör, idéspruta och en sökare som inte drar sig för att pröva nya saker. Uno har haft ett intensivt och händelserikt liv och det verkar fortsätta på den vägen. Vad känner du idag när du står här och tänker tillbaka på satsningen som ni gjorde på Björkberget? Ja, jag känner väl att skönheten och styrkan i Björkberget, det finns ju kvar. Sen är det ju inte riktigt där idag att det drivs liksom i en och samma riktning. Men den tanken och den idén som väcktes där kring 1990, den tror jag fortfarande är i allra högsta grad aktuell. Och jag tror att vi kämpade i många år och vi hade ju ett så nära samarbete med krögarparen här på Buffelsanna. Så att vi kändes ju som ett Björkberget under hela den perioden. Sen blev det ju då att för ungefär 15 år sedan så ville ett par av dem då lämna Björkberget. Och då gick vi in och köpte, tog över det och då blev ju alla fyra anläggningarna så att säga, i Siljansnäs idéutveckling som bolaget hette från början. Är det någonting du skulle ha gjort annorlunda om du skulle göra samma sak idag? Säkert är det någonting. Ja, men i det stora hela nej. Det var oerhört mycket jobb och det var väldigt roligt. Mm. Väldigt roligt och vi var ett bra gäng. Och det var liksom mycket det var mycket passion som drev alltihop. Mm. Så var det. Så att, jag vet inte vad man egentligen. Det är klart att det finns säkert tekniska och taktiska saker man skulle kunna ha gjort annorlunda. Men det var ju vad man visste då. Man gjorde så gott man kunde. Varför tog det slut då? Ja, i slutändan så blev det ju så att det blev så mycket jobb. Så för mig personligen så orkade jag helt enkelt inte längre. Jag höll på att jobba ihjäl med. Så det var väl egentligen mitt skäl till att jag så småningom var tvungen att lämna in handduken. Mm. Att jag inte orkade längre. Och det var ju fler under resans gång som också hade så att säga släppt det lite grann då. För det blir ju en livsstil. Mm. Och högsäsongen på sommaren innebar ju att då var man ju här uppe och jobbade varje dag. Mm. Så att det var jättekul och jätteslitsamt. De senaste åren så har det ju inte hänt så mycket här uppe på bergen nu. Har du funderat någonting över vad som behöver göras för att få fart på berget igen? Det är lite ny tid nu så att jag har väl inte funderat så där jättedjupt på det. Men jag tror ju fortfarande på det här med att man behöver prata med varann och att man behöver samarbeta. Alltså i högre grad, därför att de här anläggningarna kompletterar varandra på ett sätt. Så att har man alla fyra så att säga i samma, som går åt samma håll och lite grann i samma regi, åtminstone i samma tanke, så är det ju mycket bättre. Jag menar, Naturrum som ligger här uppe är ju en helt fantastisk anläggning. Mm. Men om inte Buffelsanna är öppet så är det ju svårt att motivera folk att åka hit och gå på Naturrum om inte ens man kan fika. Va? Så att det behöver ju så att säga samarbeta eller sitta ihop tydligare. Det var drygt 100 år sedan det hände sig som så att spelemannen Anders han ville kärlek få. Han gick till dans på logen i en närbelägen by. Där såg han tigan Anna, hon hade snuvit i. I polska virlar han kände hennes varm. Hon gav honom sin oskuld. Musiken som vi hör nu får du kanske att tänka på grillkvällarna här uppe. Det var på 1990-talet. Ja, någonstans i mitten. Och det är du och Tom Gers som har komponerat den här musiken som rockaduren spelar nu.
Vad var det med för folk med i rockaduren här? Det var jag och så var det Tommy Gers som du nämnde och så var det Greger Gelden. Det var vi tre som under några mycket intensiva år spelade. Vi var ju i princip husband här uppe i mitten på 90-talet. Och sen var vi ute mycket och spelade på andra tillställningar, på bröllop och på fester. Och så småningom så turnerade vi väl lite längre också och gjorde lite spelningar. Så att, ja, det var en jättekul tid. Det var det verkligen. För mig var det ju en sån förmån att få stå mellan två sådana underbara musiker som Greger och Tommy som behärskar sina instrument på ett sånt helt fenomenalt sätt. Så att, ja, det var en ynnest. Men musiken, den har funnits med nästan hela ditt liv, vad jag vet. Ja, alltså den är, det är lite, för att ta en klyscha, music was my first love. Det är lite grann så. Ja, så och det har ju varit mycket folkmusik från början. Jag började spela fiol tidigt och var med i sockenspelmännen och sen sjöng kör. Gossopran var det? Jajamän, gossopran var jag mellanstadiet och början på högstadiet. Sen började ju rösten att spöka då, men det gled jag över och då var jag med i kyrko- och ungdomskören då, som drevs här nere så att, i många, många år. Och det var ju också en väg ut. Vi var ju nere i Rom och vi var över till England och vi var på olika ställen med den här kören och sjöng. Så att, det var ju ett sätt också att förutom umgänget och det roliga med musikaliska så fick man ju ses omkring. Mm. Finns musiken kvar än idag då? Den finns kvar än idag. De sista 15-20 åren så har jag kanske mera lyssnat än spelat eftersom jag har varit väldigt upptagen med både jobb och familj och andra saker som blir i olika faser i livet. Ja, Uno, du har ju så många spännande saker som du ägnat dig åt så att det är svårt att berätta om allting. Men är det någonting som sticker ut, alltså någonting som du gärna tänker tillbaks på med mycket glädje? De här åren som jag var engagerad i mig och jobbade borta i Estland, det var ju för mig en ny miljö. Mm. Och mycket var nytt. Och när jag kom dit första gången i början på 90-talet så var det ju svårt att ta in allting. Men jag jobbade under några år åt länsstyrelsen med att knyta kontakter mellan Dalarna och Viljandi län. För de var ju vänlän. Och ja, det var väldigt mycket som jag upplevde där borta som var speciellt och fick väldigt många goda vänner. Och det kändes som att man gjorde nytta och det är ju en känsla som kan vara rätt så god. Mm. Hur hamnade du där då? Det var väl egentligen så att jag var ju engagerad i landsbygdsutveckling och i lokal utveckling här i Siljansnäs och i Dalarna. Och det här uppmärksammades väl av länsstyrelsen så att de kontaktade mig. Och så fick jag börja för deras räkning då att åka över dit. Mm. Och åka runt. Så jag åkte runt. Jag hade en gammal PV 62 som var samma årgång som mig. Ja. Och så hade jag med mig fiolen och så hade jag med mig ett bildspel. Och så åkte jag runt i byarna och de små orterna där i Viljandi län. Och så presenterade jag Dalarna. Mm. Och då med bilder och så spelade jag ett par låtar härifrån och så där då. Så det ena dagen så kunde jag sitta med ett gäng landshövdingar och nästa gång så satt jag med ett gäng skolbarn ute i en byskola. Och en av skolorna som jag kom till i södra delen där var jag den första västerlänningen efter alltså att de blev frigjorda från, eller frigörelsen från Sovjetunionen. Så var jag den första västerlänningen som kom till den byn. Så när jag kom in där på skolgården så stod ju alla uppställda och väntade på mig. Och då kom jag liksom som jag var. Och så in och så i samlingslokalen, det var väl gymnastiksalen. Där satt jag längst fram då med lärare och rektorer och sen så uppträdde eleverna i ungefär kanske en halvtimme och sjöng och spelade för mig då. Jag var enda gästen. Men hur kunde du göra det förstådd i Estland? Jag hade med mig, jag hade två tjejer där borta som turade som att följa med och tolka. Ja. Och en av dem bodde ju då i Köppo. Ja, för Köppo blev ju också då en vänort till Siljansnäs.
det utvecklades ju så mycket där borta. Så att det blev ju andra typer av behov. Mm. I början var det ju behov av enkla saker som fattades. Och en liten detalj i det där, det är ju att när jag var med Rockadurerna så spelade vi i Stockholm vid ett tillfälle när RFSU hade en invigning av nya lokaler. Och då lärde jag känna chefen för RFSU. Mm. Och sen så var jag över till Estland och så berättade de om de hade jätteproblem med könssjukdomar och oönskade graviditeter. Så då ringde jag till chefen för RFSU och så frågade jag, hörru du, har du möjlighet att sponsra med lite kondomer? Som jag kan få ta med mig över till Estland, för det finns ett stort behov. Och då sa han, ja jag ska titta på det, sa han. Och då på den tiden så var jag ju, så jag jobbade uppe i Stugbyn på Björkberget. Och en dag när jag satt där inne sen, då kom de andra in och skrattade ordentligt allihop. Då hade det kommit en sändning från RFSU. Och när vi gick ut och tittade så var det en hel sån där Europall. Helt full med kondomer som vi lastade in då i nästa transport som vi åkte över med. Så åkte jag dela ut det där då på länssjukhuset och så till olika ungdomsmottagningar och såna här saker. Så det var, sen när jag kom dit sen ett år senare till våran vänort i Köppo, så hade det bara blivit 3 nya graviditeter det sista året. Så då lite med glimten i ögonen så sa de att det är ditt fel, Uno, sa de, att det blir inga barn här längre. Ja, det är bra. Siljansnäs idéutveckling, det här hänger ihop lite grann kan man väl säga. Ja. Ja, vad var det för någonting? Siljansnäs idéutveckling, det blev väl så att säga frukten av att vi i slutet på 80-talet och runt 1990 började mer aktivt titta på hur vi skulle kunna utveckla Siljansnäs. Och först var det ju en ideell arbetsgrupp för Siljansnäs framtid och det övergick ju sen till sockenföreningen. Mm. Men ur det här då så växte det ju fram en idé om det här med Björkberget. Det som har varit så att säga ett genomgående tema i mitt engagemang, det är ju att det ska göras någonting bra för Siljansnäs. Så där har jag ju liksom, det är ju den passionen och den delade jag ju med andra. Så vi var ju ett gäng som höll på med det här. Det hände mycket på Näs då. Det var väldigt aktivt. Det skrevs om oss och det pratade om oss och det kom folk från alla möjliga delar av Sverige och vi hade faktiskt en delegation från Nordkorea som jag och Sven Smedborn fick uppe på Naturum. Så hade vi en hel kväll med en delegation från Nordkorea där vi skulle berätta om vårt lokala utvecklingsarbete. Och så hade de ju tolkar med sig som tur då. Vet du om det gav några resultat där i Nordkorea? Jag har inte kollat upp det och om jag läser det jag läser i tidningarna så tror jag inte det gav något jätteresultat. Men Kim Jong-un verkar inte riktigt... Det är inte hans grej riktigt. Nej, inte riktigt. Hur är det? Är du en orolig själ? Ja, lite grann det är jag. Ja. Jag skulle vilja se mig själv som cool och lugn och sansad. Men jag har väldigt lätt för att bli engagerad. Och då drar det liksom iväg. Mm. Och sen har jag väldigt hög svansföring och prestige när det gäller vad jag själv gör. Så jag har väldigt svårt att göra saker på ett halvdant sätt. Och det där gör ju att man liksom, ja det blir jobbigt ibland. Jag vet att du har ett genuint miljöengagemang också. Vi har ju sett en skymt av din tjusiga bil uppe på Björkberget här. Men hur yttrar det sig annars då ditt miljöengagemang? Ja, alltså det är väl att jag försöker leva resurssnålt. Jag försöker tänka aktivt i vardagen vad jag gör och inte gör. Jag ser det som en utmaning i att göra slut på så lite vatten och så lite kilowattimmar som möjligt. Och jag plastsanerar mitt kök så att jag har bara träprodukter. Och jag äger idag ingen bil. Utan jag har den där lilla elfordonet och sen har jag cykel. Jag har inte flugit på över 10 år. Utan jag har gjort flera aktiva val. Och då finns det ju många som tycker att ja, men varför ska du offra dig liksom för hela världen och sådär. Men jag mår bra i att göra det. Så att jag har alltid haft ett miljöintresse och ett naturintresse och det har ju blivit ännu mer aktuellt de sista åren. Att det blir mer påtagligt att man behöver göra någonting och för mig så är det ingen uppoffring utan för mig är det bara, det är så jag vill göra. Försöka göra rätt saker. Mm.
Ja, så här så kanske vi kan tänka oss att Spring-Olle satt och täljde någon gång på, ja, ända in på 60-talet nu. Hur är det, Uno? Är du en modern upplaga utav Spring-Olle? Ja, det vet jag inte. Han var nog Spring-Olle och jag är nog Uno. Men när jag var liten, vi bodde ju i granngården här, så gick jag upp hit ibland och hälsade på honom. Och då satt han ju här framför spisen och täljde dalahästar. Och det var ju, det kom ju en jutesäck med råämnen med bussen. Så var han ute och hämtade den vid busshållplatsen. Så bar han hem den och så satt han och täljde till de här ämnena. Och så la ner de som blev bra då i säcken. Och så gick de tillbaka upp till Nusnäs. Mm. Och det där kom jag ihåg. Och ja, jag tyckte det där var fascinerande. Och nu på senare tid så har jag börjat tälja lite själv då. Så jag har gått lite kurser. Och jag har alltid tyckt om att hålla på med trä. Mm. Och så finns det ju några råämnen kvar här. Eller delvis täljda ämnen då efter Olle. Mm. Så att det... Jag kanske gör som han. Jag sätter mig här och drygar ut pensionen med lite täljning. Det skulle ju nog ligga nära till hans, känner jag.